Vi ska nu få läsa utdrag ur två romaner. Det är Thérèse Raquin av Émile Zola och det är Brott och straff av Fjodor Dostojevskij. De här två böckerna kom, som ni ser, ut väldigt nära varandra i tiden. Det finns många likheter. De kom till exempel ut som följetong båda två. Och en följetong publiceras i en tidning och då får man ju ett kapitel i taget. Man kan tänka sig att cliffhangen har med följetong att göra eftersom nästa gång tidningen kommer så köper man den. Man vill gärna veta hur det går. Och så här på det här viset så skrevs många romaner och gavs ut på den här tiden. Därför att det gjorde ju tidningsbranschen nytta och författarna behövde inte ha skrivit färdigt boken utan de skrev medan. Och så kunde de ju ändra lite grann i handlingen om man märkte reaktioner hos publiken. Nu vet inte jag om det hände i det här fallet. Men det vore intressant att veta. De här två böckerna handlar båda två om mord. De innehåller mänskliga relationer, själsliga kval till följd av att ha mördat eller inför att mörda någon. De utspelar sig båda i stora städer. Ganska smutsigt, det börjar bli trångt i städerna, många människor har flyttat dit, det stinker. Och bägge två är typiska romaner som använder naturalismens vilja att undersöka vetenskapligt hur människan fungerar. Människan kunde ju undersökas rent naturvetenskapligt utifrån, men man skulle använda även romanen som ett vetenskapligt, en plats för ett vetenskapligt experiment. Det finns lagar som styr mänskligheten, anser man, och de skulle påvisas exakt likadant som naturvetenskapen. Det här var också innan kameran var uppfunnen, och det kanske ni kommer märka när ni läser, för att den är väldigt detaljerad beskrivningen ibland. Det är nästan som ett kameraöga sveper över. Men kameraögat består av ord. I Paris, där Émile Zolas roman utspelar sig, finns det ännu så länge inget Eiffeltorn, men det finns en triumfbåge och här är den. Den uppfördes på 1830-talet och det var ju kejsar Napoleons minnesmärke. Han började i alla fall projektet, men han nog inte dö, men han blev buren här igenom när han hade dött, för då var den här färdig och han var ju gammal. Eller skruttig för den tidens mörknapp, urgammal antagligen. Hur som helst, vid Pont Neuf, en av de här broarna som går över floden Seine, utspelar sig romanen och på bakgator och i mörkret och trångt trånga kyffen. Det är inte direkt färgglatt. Den här Pont Neuf-målningen är förmodligen färggladare än själva boken, skulle jag vilja påstå. Thérèse är en ung flicka som bor hos sin släkting Madame Raquin och hennes sjuklige son Camille. De här två tycker fru Raquin ska gifta sig, vilket de gör. De lever ett glädje- och kärlekslöst förhållande eller äktenskap. Först när Camille tar med sig hem sin gamla studiekompis Laurent börjar det hända saker. Så säger inte jag så mycket mer om det än så om den boken. I Sankt Petersburg bor Raskolnikov. Han heter Rodion Romanovich Raskolnikov. Och han är en ung student som är begåvad men fattig. Han går omkring och tänker på hur mycket mer hans människovärde, hur högre hans människovärde egentligen är. På den här tiden finns det många tankar om övermänniskor, ett ideal, övermänniskoidealet, och han är ganska upptagen av det. Han bestämmer sig för att han ska faktiskt slå ihjäl en kvinna som är pantlånerska. Hon har pengar hemma och hon har ju den typen av verksamhet som inte är så sympatisk. Man lämnar in sina värdeföremål och sen får lite för dåligt betalt och sen får man tillbaks sina föremål när man betalar tillbaks lite mer. Och han tycker att hon är en trist typ, en mindre värd människa för att hon är obehaglig. Och han tycker att det egentligen är i sin ordning att han ska kunna faktiskt mörda henne. Hon är inte så mycket värd.
Det här genomför han ju och sen så vandrar den här på Sankt Petersburgs gator i sin vånda. I Sankt Petersburg är det också väldigt hett den här tiden. Ordet, eller namnet Raskolnikov är inte valt av slump. Själva ordet raskol betyder schism eller delning. Substantivet betyder, som heter raskolnik, betyder den som delar eller oliktänkare. Och själva verbet raskaljvat, pardon my Russian, betyder att klyva eller att spräcka, vilket ni kanske också kommer förstå hur det hänger ihop när ni har läst det här kapitlet. Metaforiskt betyder också det här ordet att upplysa, att erkänna eller att inse sanningen. Så att fullträff vad det gäller namnet och som sagt säkerligen extremt väl uttänkt. Här är fler bilder från Sankt Petersburg. Sankt Petersburg, den här stan som faktiskt antagligen är ganska lik från den här tiden. När jag var där så tyckte jag att det mesta såg ut ungefär som här. Bortsett från att det också fanns bilar. Jag gick på den här långa gatan som heter Nevski Prospekt. Och Sankt Petersburg är ju anlagt av Peter den Stora och han ville ha den här långa, raka gatan. Man skulle se rakt igenom staden. Något gick lite fel och mitten på den här gatan så svänger en väldigt, väldigt lite. Men där sprack möjligheten att se rakt igenom staden. Här ser man på nästa bild här också en av kanalerna. Och även här är det alltså, det finns det också vatten när man går över broar. Vissa likheter mellan de här böckerna. Båda morden får konsekvenser, men de här konsekvenserna skiljer sig åt. Det kan jag tala om. Nu ska ni få instruktionen och den kommer ni att hitta i presentationen på sista sidan som ni hittar i er Google Apps for Education. När ni har loggat in där, lycka till! Så ses vi på lektionen och fortsätter jobba med den här.